Melodi nummer 4. Text och musik: Anders Wrethov, Kristoffer Strandberg, Robert Skowronski. Och gruppen själva, Kaj. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa bot för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vet din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge går 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma är. Steg till lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångarna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara vi ska vara bastu, hållorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja.